Hämta vatten. Men var ska jag hämta vatten från den lilla bäcken eller? Jonas, har du hittat bäcken? Ja, jag kommer. Här har du ditt fjällvatten. Hur långt var det till bäcken? Det var, ser du trädet där borta? Ja. Alldeles där bakom så pårade den. Det var så himla mysigt. Vad är den plastflasken? Det är ingen plastflaska. Vad fasiken? Du kan gå till din jävla bäck själv. Tror jag ska gå ut och gå här bland alla jävla björnar och skit. Är det vad du hade i din gymväska? Ja, ja. Det spelar inte så länge. Jävla björnar.